Jag sökte till Årets Kock för att jag gillar att tävla. Jag gillar att pressa mig själv, att få liksom, sätta lite krav på mig själv och ha mål, ganska långsiktiga mål. Om jag trodde att jag skulle komma till final, ja, det gjorde jag. Min favoritråvara är helt klart fisk och skaldjur. Jag brinner verkligen för fisk och skaldjur. Alltid gjort det. Jag vet inte var det kommer från. Nej, men när jag var liten kille så åt jag hellre fisk än kött. Det var ju från Göteborg också, så det vill jag säga. Det ska bli riktigt roligt att möta de här kockarna. Det kommer bli hårt alltså. Det är jag helt säker på att det blir. Det som skiljer mig från de andra kockarna är väl att jag har en del tävlingserfarenhet. Jag vet hur jag beter mig i köket. Men egentligen så handlar det bara om att laga godast mat. Och alla lagar god mat, men jag kommer laga den godaste maten. Jag tänker vinna Årets Kock 2019.